Den folkskära programledaren Ernst Kirchsteiger har stora planer för sitt arv till barnen. Han arbetar just nu för att sönerna Ludvig och Sebastian ska ta över hans företag. I podcasten Värvet berättar Ernst Kirchsteiger att han hoppas att hans barn ska förvalta varumärket Ernst och att han tror att sönerna skulle göra det på ett fantastiskt sätt. Inredningsprofilen har inkomster på mellan 800 000 och 900 000 kronor per år och intäkterna mellan september 2015 och augusti 2016 uppgår till nästan 5,5 miljoner kronor. Ernst Kirchsteiger vill att hans miljonimperium ska finnas kvar även efter att han har gått bort. Hans son Ludvig arbetar redan som varumärkeschef på familjeföretaget. Ernst avslöjar även i podcasten att hans äldsta son kommer börja arbeta för företaget. Det är en generös och visionär gest menar Ernst.